Bra språnget nu. Han sprang ur offsiden. Kennet Andersson hittade läget till Martin Dahlin. Och nu är det väl klart ändå. 3-1. Underbart. Vilket mål. Och nu firar vi midsommar i Pontiac. Han behöver ju inte vara med mot Brasilien om han ser till att vi vinner den här matchen. Det är svenskarna som har dragit igång vågrörelsen. Martin Dahlin.